Konstnären Emmy Bergqvist, född 1978, ursprungligen från Närke men numera verksam i Stockholm, målar i akryl och använder sig av en speciell arbetsmetod med knivar istället för penslar. Hon ställer just nu ut på Galleri Mats Bergman i Karlstad fram till den 23 januari. Detta är hennes första utställning i Karlstad. Jag kom igår kväll och då hade det hunnit bli mörkt, så jag har liksom inte hunnit sett Karlstad än riktigt i sin prakt, men det kommer. Men det var jättehärligt att komma fram hit till galleriet och få komma in här och få se det man har gjort i ljus liksom, och i rymd. För jag målar hemma i min lägenhet. Jag har haft ateljé förut, men nu målar jag hemma och då är det lite mörkare och nu har det varit julgranar och, det, ni vet, och barn. Och, ja. Så det var jättehärligt att få plocka fram det här. Och det är akryltavlor det här. Mm. Du har ett lite speciellt sätt. Du jobbar med knivar. Mm. Hur går det till? Jag målar på golvet hemma och med kniv, för att jag har målat förut. För länge sedan målade jag på staffli och med pensel, men det passade inte riktigt. Men det blev så, jag stod och duttade liksom och höll på. Nu är det mer att jag vill att det ska gå, jag vill få ut mycket färg och det är lite avdramatiserande att vara på golvet. Och när man tittar på målningarna så är det liksom mycket, många lager. Jag går över det många gånger och målar om och lägger till och sådär. Men, och det är färgen som styr väldigt mycket. Vad jag liksom, jag brukar aldrig tänka ett motiv när jag börjar, utan jag tänker, titta på mina färger och vad är det för färger jag liksom längtar efter, och så kör jag på det. Så det är väldigt luststyrt liksom. Vad är det? Har du alltid jobbat med akryl eller har du provat andra tekniker också? För jättelänge sedan målade jag, jag började med akvarell faktiskt. Och sen gick jag i konstskolor och då var det akryl och sen provade på olja. Men jag har nog aldrig gett en riktig chans, för alltså mitt tålamod räckte inte till. Jag vill att det ska liksom gå fort, att jag ska kunna, att det ska torka fort så att jag kan få måla, lägga på mer färg och gå och vänta på den här oljan. Nej, det var inte min grej. Jag blir stressad av det liksom. Så jag tror inte att jag kommer gå tillbaka till det faktiskt. Eller prova det igen. Och nu är det utställning här då imorgon fredag. Mm. Hur känns det? Kul, jättehärligt att få, att folk ska få titta på det. Att det liksom har fått kommit ur min lilla lägenhet och att andra får se. Och bara det som jag sa nu tidigare, att själv också få se det i ett annat ljus och med rymd och liksom. Men sen är jag också ganska, om det skulle vara så, alltså så här, jag hoppas ju såklart att folk kommer tycka det är härligt och sådär, men om vissa målningar inte säljs så är jag väldigt jag är inte så blödig av mig, då målar jag om dem och så hamnar de någon annanstans. Ja, ja. Så redan färdiga tavlor kan bli, ja, ja, nymålade så att säga? Absolut, då kan det bli någonting annat. Och det ser man när man tittar på flera av målningarna. Om man vänder på dem så är det ett gammalt landskap under. Och sen nu har det blivit ett stilleben åt andra hållet. Och, ja. Så det är liksom, ja, spännande. Det lever vidare. Men vad säger, när du har utställningar och så tidigare, vad säger folk om din konst? Det folk frågar mest är väl just det här med kniv. Mm. Hur det går till och varför. Mm. Och också att jag tror att många hajar till för att det är mycket färg. Det är ju jättemånga olika färger och tjocka lager och sådär. Och sen är jag nog lite, eftersom jag är ju journalist själv, så jag är van att ställa frågor till folk. Så jag tycker det är lite läskigt och blir lite blyg när folk ställer frågor. Alltså det är ju en helt ny grej att stå på andra sidan liksom.
Så jag försöker svara så gott det går. Men det är nog att det är mycket färg och hur gör du med kniven liksom. Så. Men du har målat länge eller? Alltså jag började när jag var 17-18 och då gick jag olika konstskolor men hoppade av efter ett tag. Eller jag ledsnade och det var nog för att det var så prestationsinriktat. Att man kom in på högre utbildningar och då skulle man ju bli ännu bättre. Och sen till slut så nej. Så började jag jobba inom äldreomsorgen istället. Slutade på en konstskola, började jobba i vården och då började jag måla jättebra igen. Det var som att det liksom blev så prestations... Men sen så i 15 år har jag jobbat som journalist. Och sen när jag var föräldraledig med mitt yngsta barn nu för 5-6 år sedan, då började jag måla igen. Så jag har haft ett uppehåll på 20 år. Och nu kände jag att wow, nu är det jättekul och härligt. Och bara luststyrt liksom. Och inte, jag känner ingen prestationsångest eller att... vad andra tycker och tänker, utan det är väldigt så här, det jag går igång på. Och jag målar ju som sagt var hemma och på golvet och ofta är det liksom min 5-åring leker med tågbanan bredvid och min 11-åring håller på och bakar i köket och det kommer kompisar och alltså, så det är liksom del i hela vardags. Och det är också att det är så opretentiöst. När jag gick till en ateljé, då var det mer så att då skulle jag gå dit och prestera liksom. Och sen gå hem igen och då skulle jag ha gjort någonting där. Nu står det målningar hela tiden och när barnen tittar på tv och jag sitter bredvid så har jag en målning bredvid tvn så kan jag gå och oj, men nu ser jag att här vill jag ha den här färgen. Så att det liksom pågår hela tiden. Och det är nog så jag måste ha det. Det är bara så här, som, precis som att jag gör korv stroganoff. Och så gör jag också, förstår du? Ja, ja. Ja, det är härligt. Och jag vill väl liksom att folk ska... Jag tycker vi rusar på så fort hela tiden och glömmer att se saker. Och det när du frågar vad jag hoppas om utställningen är väl att folk ska få stanna till en liten stund och liksom och värmas lite av de här färgerna. För det är det jag tycker att man gör liksom, när man är starka färger och mycket färger, att man kan få bli lite omsluten av det liksom.